Precis som jag utlovade i min presentationsvideo kommer jag då och då, det vill säga i vissa avsnitt framöver, även att berätta om mina egna självupplevda eller om mina personliga upplevelser inom området som brukar kallas för det okända, det paranormala eller det övernaturliga. Och nu har vi faktiskt kommit fram till ett sådant program. Vad jag ska prata om i detta avsnitt ska du alldeles strax få veta, så stanna kvar, för nu kör vi! Jag har själv, det vill säga personligen, vid ett flertal tillfällen i mitt liv varit med om eller upplevt saker som jag inte har kunnat hitta någon logisk förklaring på och som jag därför väljer att klassificera som mina möten med det okända. Har du, min kära tittare, också varit med om någon eller några händelser som kan räknas in inom området inom det paranormala eller det övernaturliga? Kontakta i så fall mycket gärna mig. Det vill säga om du själv vill vara med i något kommande avsnitt framöver, där du helt fritt kan få berätta om dina egna upplevelser och erfarenheter. Min berättelse, det vill säga den som jag alldeles strax kommer att berätta mer om i just detta avsnitt, fick åtminstone mig övertygad om att det faktiskt existerar mer i denna värld än vad som hittills har kunnat fastslås genom den traditionella vetenskapen. Sedan får andra givetvis tro vad de själva vill. Det är helt enkelt upp till var och en. Men innan jag visar denna presentation vill jag också påminna dig som ännu inte prenumererar på kanalen att göra det nu på direkten. Det är ju helt kostnadsfritt, det vill säga gratis. Så vad väntar du på? Egentligen, glöm inte heller att klicka på klockan. Klingeling! Så får du en notis när nya avsnitt kommer ut. Och när du ändå är i farten tycker jag att du också kan passa på att gilla avsnittet genom att ge mig en tumme upp. Och du, min kära tittare, glöm inte att även kommentera avsnittet. Och här kommer nu min högst personliga presentation. Mycket nöje. Under perioden från våren året 1990 och fram till vintern 1991 bodde jag och Jessica, som senare blev och var min hustru under väldigt många år, men som tyvärr inte längre finns kvar bland oss nu levande, i vår andra lägenhet tillsammans. Vi var då mycket unga. Jag skulle faktiskt precis fylla 19 år och jag hade, som ni ser, ganska mycket längre hår än vad jag har idag på den tiden. Medan Jessicas hår på den tiden var blonderat. Själva lägenheten låg på Pinnstolsgatan 7B i de allra centralaste delarna av lilla Värnamo i Småland. Faktum är att denna fastighets framsida ligger på Storgatsbacken, vilket är den centralaste handels- och huvudgatan i Värnamo, motsvarigheten till vad som i de flesta städer brukar kallas för Storgatan. Själva lägenheten var en ombyggd gammal bostad för vad man kan anta
förr i tiden ansågs att vara lite finare folk, eller kanske till och med för adeln, då den hade en väldigt hög takhöjd och ett förhållandevis sett gigantiskt stort vardags- eller finrum, medans vårt lilla sovrum var i rena rama miniformatet, då det rummet tidigare hade varit avsett för herrskapets tjänstefolk, en så kallad jungfrukammare. På denna adress fick vi tillsammans uppleva 2 olika händelser som man kan räkna in eller klassa som övernaturliga. Den första händelsen inträffade en sen kväll eller tidig natt, då vi satt i vårt väldigt stora vardagsrum med endast lyset av några stearinljus och drack lite vin, samtidigt som vi lyssnade på ett album av den melodiösa hårdrocksgruppen Magnum, närmare bestämt på låten som heter On a Storyteller's Night, vilket är en ganska kuslig, för att inte säga perfekt låt, för att hamna i en spöklik stämning. Tyvärr vågar jag inte spela låten här och nu på min YouTube-kanal, då jag i så fall skulle kunna riskera att få problem med copyright-anspråk, då jag inte har några rättigheter att sprida denna musik. Men jag lägger en länk i avsnittets beskrivning för er tittare som är intresserade av vad detta är för låt som jag pratar om. Nu går vi vidare. Vårt stora vardagsrum avslutades med en dörr som gick in till det som på denna tiden var Jessicas walk-in closet, det vill säga en större garderob som man kan gå in i. Helt plötsligt får vi se ett mycket mystiskt och fladdrande ljus, nästan som av eldsflammor, som mycket kraftigt började lysa upp från nyckelhålet. Jag rusade fram till denna garderobsdörr och jag var då helt övertygad om att det av någon anledning hade börjat att brinna inne i hennes walk-in closet. När jag rycker upp dörren är det helt kolsvart där inne, och även när jag tänder belysningen så ser jag ingen som helst antydan till vad som precis nyss kan ha orsakat det flammande ljuset. Vi blev båda mycket konfunderade över denna händelse och faktiskt ganska så skakis. Och om jag ska vara helt ärlig, och om jag inte missminner mig helt, så sov vi båda ganska oroligt den natten, det vill säga efter denna händelse. Nästa upplevelse, eller om vi ska kalla det för möte med det okända, är faktiskt ännu mer förbryllande, och denna händelse utspelade sig bara några månader efter den nyss nämnda. Det var mitt på natten och vi låg och sov precis som vanligt i vårt minimala sovrum, då jag vaknade till för att jag behövde gå på toaletten. Då jag kommer fram till toadörren upptäcker jag till min förskräckning och förvåning att toadörren faktiskt är låst, och det dånar och förs oväsen där inne på vår toalett. Jag blev då helt övertygad om att någon måste ha tagit sig in i vår lägenhet, alltså en inbrottstjuv eller liknande. Jag springer då snabbt ut till köket och tar fram en stor kockkniv ur en av våra kökslådor, för att därefter omedelbart springa tillbaka till den låsta toalettdörren och där stå beredd med kockkniven i allra högsta hugg. Jag ropar samtidigt till Jessica, som då låg och sov, att hon skulle ringa till polisen, vilket hon då gör på direkten. Det dröjer inte många minuter
innan en polispatrull bestående av hela 4 stycken polismän anlände till lägenheten. Detta då polisstationen i Värnamo bara låg ett stenkast från vår bostad. Ja, kanske inte riktigt ett stenkast, men ni fattar nog vad jag menar. Väldigt nära är kanske en mer korrekt beskrivning. Hur som helst så står jag och Jessica nu tillsammans utanför toalettdörren och väntar på att polisen ska anlända. Och under tiden hör vi båda att ljuden och stöket blir allt mer intensivt. Vi hör att någon rullar våldsamt på toalettpappret, spolar i vattenkranen och även i toalettstolen. Vi hör däremot inte någon röst eller liknande. När polisen har anlänt fortsätter oljuden, som nu även bevittnas av polismännen som beordrar vad vi trodde var inbrottstjuven att genast öppna dörren och komma ut. Polisen, öppna dörren! Ingen reaktion från den som var inne på toaletten. Polismannen upprepade och denna gång med ett mycket barskt tonläge. Polisen, öppna genast dörren! Oväsendet upphörde strax därefter och toalettdörren låstes plötsligt upp. En av polismännen öppnar dörren till toaletten, men där inne är det helt tomt och det finns inte minsta tillstymmelse till någon levande varelse. Både vi och de 4 poliserna blir helt chockade och vi bara tittar på varandra utan att någon av oss först kan få fram ett endaste ord. Strax därefter säger poliserna att detta var det märkligaste som de någonsin varit med om och att inte heller de kan finna någon logisk förklaring till detta som vi alla 6 precis nyss hade fått bevittna. En stund senare lämnar poliserna vår lägenhet utan åtgärd. Detta eftersom att det inte fanns någon att gripa. Frågan man nu i efterhand kan ställa sig är egentligen bara om det faktiskt var ett spöke eller andeväsen som varit på besök, eller om alla vi 6 personer på något märkligt sätt gemensamt drabbades av någon form av okänd masspsykos och inbillade oss allt sammans. Vad tror du, min kära tittare? Kommentera gärna. Ja, vad tror och tänker du om det som jag alldeles nyss pratade om? Kommentera mycket gärna, både gällande dina synpunkter kring detta avsnitt, men också om annat som du tror kan vara relevant för kanalens tittare. Jag ser med spänning fram emot att få läsa i kommentatorsfältet här nedan. Om du vill göra ännu mer för att jag ska kunna utveckla mitt arbete med kanalen är jag enormt tacksam för en gåva eller en donation, antingen via Swish eller till vanligt bankkonto. Kontoinformationen finns även i avsnittets beskrivning. Ett mycket stort tack till dem av er som bidrar ekonomiskt. Det uppskattas verkligen jättemycket. Och detta var faktiskt allt som jag hade tänkt visa för denna gången. Men misströsta inte. Jag och kanalen kommer nämligen snart ut med nytt och spännande material igen. Och under tiden kan du gärna även gå med i den officiella Facebookgruppen. En grupp där alla som är intresserade av det okända kan skriva och diskutera om allt som passar in under begreppet övernaturligt. I gruppen kan ni även tipsa mig med idéer till kommande program. Bjud även in alla som du känner som kan tänkas vara intresserade av detta mycket breda
och omfattande område. Kort sagt, en Facebookgrupp i mystikens värld. Titta gärna också på kanalens premiäravsnitt vid tillfälle. Där får du nämligen all information om kanalens framtidsplaner. Du får även reda på hur kanalen kommer att utvecklas med nya programpunkter med mera och vilka ämnen som kan komma att tas upp framöver. Du får dessutom reda på en hel del om mig personligen samt kontaktuppgifter till sociala medier och mycket annat. Så missa absolut inte att titta på premiäravsnittet. Det vill säga om du inte redan har gjort det. Och glöm inte att på denna kanal är det övernaturliga helt naturligt. På återseende.